Tjena YouTube, välkomna till en ny video. Idag ska vi köra ett nytt spel på kanalen som heter Knockout City. Och Poison Ball, jajamän, det är som Dodgeball. Ja, och vi har ju kört detta tidigare på våra egna kanaler. Ja, och det är svinkul. Och det är gratis på Steam för er som tycker det verkar ballt. Nu finns det bara 3-3, så att vi kan inte köra 2-2. Men vi kör, cool person möter vi. Kör vi. Alltså förra gången körde jag med mus och tangentbord, det gör jag inte längre. Träffad. Fan, lite jobbigt att köra med kontroll. Ja, vänta, ja men byta. Jag kan inte knapparna. Aha, det blir så rött när någon skjuter på en. Träffad. Ja, KO, let's go. Jag har inte fått en enda boll. Vad det? Poisonboll. Jag kommer. Men alltså när vi streamar där så var det nice. KO. Jag gillar att jag har fått en enda pass. Nej, ja just det, passa glömmer jag. Jag springer runt här. Pass to me. Ja, KO. Pass to me. KO. Pass to me. Pass to me. Hörde man ju säga det. KO. Ja. Men passa nu, den jävla egoist. Men jag var äger ju alla ju. Jag har fan inte fått hålla i bolljäken. Det är du, alltså jag vet varför du vinner Kebbe. För du kör solo som i Rocket League och balltjejsar. Nej! Round 1. Alltså jag gjorde ingenting. Du hade en KO. Ja men det är bra, det är lagspel ju. Jag fick hålla boll en gång. Jag hade sjukår där. En gång men fick jag hålla bollen. Hur passar man då? Vilken knapp är pass? Passa kan man inte passa till varandra för vår snabbare slag eller skott? Jo. Oh, jag blev träffad. Fan. Hur är pass då? Vilken är... Fan, hur fan blir en pass? Fan med, jag fattar inte hur man skruvar bollarna. E skruvar jag med. Men vi har ju kontroll. Vad är wow. Den? Det här nere. Ja. Aj, jag dör stink. Åh, oh, han fejkar. Kom igen nu, Kebbe. Kom igen nu, jag kan inte torska. Jag har 3 på mig här. Jag failar på dem. Träffad. Nej. Åh, oh, jag låg. Wow. Ja. Fan. Träffad. Kom igen, Kebbe. Fast me. Ja, då vi vann den. Nice. Vi ska se om det finns ett annat custom mode som är annorlunda. Hur fan alltså. Vad hade du i chaos då? Nej, vi hade typ 0. Nej, det hade du inte. Jag tror det. Du är ditt skin kvar sen förra gången, eller? Det här är fett kul. Ja. KO. Jag har sniperball. Nice. Jag fattar inte. Nej, vad händer? Grejen. Det är värsta grejen här. Den arena här. De har gett upp, eller? De har gett upp, Kebbe. Har de? Ja. Nej, den här. Ah, han kommer inte upp här ju. Han fångar mig. Ja, jag tog han. Oh! Missade han. Får det då? Nej, han hade sniper. Nice. Hur hoppar du åt sidan så? Vadå? Du sa dodgear typ. Nej, han kan spela. Fan med. Nej. Oj. Ja, de är nog bättre än förra, de två som kör. Ja, jag trycker fel hela tiden. Här är bollen. Ja, det är han död. Let's go. Nu vinner vi. Nej. Ja. Ja, ja då. Fan, nu gick det bra för mig dock. Ja, du fick 8. Snyggt. 8 KD med. Ja. Du har bara 2 gånger. Ja, 0. Ja, 0 såklart. Jag drog en gång. Så ja. Ja, okej. Fan med. Åh, vad hände? Fan, det är fett kul. Ja, jag vet. Åh.
Man måste tajma det så bra. Man får panik när de står nära en. Så ja. Ah, jag dog där första gången. Oh, jäklar. Nej, jag åker ut. Nej. 4-4, Kebbe. Nej, de kastar två bollar på mig. Måste vi ta han? Ja. Han är bollarna då? Ja, jag har han. Pass to me. Jag träffar han. Ja, han död. Oh, kom igen. Han tar sniperbollen. Det är så 7-5, Kebbe. Kom igen. Han där. Ja, oh, han sköt jättelångt. Jag har super boost på min. Han där. Nej, den åkte ut. Han är hittad en gång. Jag skickade ut han. Nice. Vi vann den här med. King. MVP, Kebbe. Så jag comeback. MVP. Har ni bra väder eller? Vi har ändå inte kollat ut idag. Nej, inte jag heller. Det där var en riktig gaming konversation. Har ni bra väder idag eller? Inte kollat ut. Nej, inte jag heller. Standard. Multiball, den är fet. Ja. Yeah. Ofta du inte har något skin. Jag hade det förut, tror jag. Kör vi allihopa. Vi har vunnit 2-2. Nu är det 3. Jag har ballen. Ja. Ja, jag blev one-hittad. Uh-huh. Eller blev jag träffad av två? Nej, de är duktiga. Han är knockad. Nej, jag är knockad. De här är bättre nu. Nice, han dark tog han. Fan. Nej, de här. Det är 3 stycken där. Kom igen. Det är du nu. Nej, de har 2. De är kanske duktiga, men inte... Kebbe bra. Precis. Nej. Fan är bollarna. Nej, man dog om man sprang in i tåget, såklart. 2 till, Kebbe. Hoppa in i tåget. En till. Ja. Men du. Kom inga bollar. Ta mig då. Ta mig. Nej, han tog mig. Vad är bollen? Träffad. Han dör nu. Nice. Nej, jag tog det. Oh. Nice. Oh. De har varit bättre. Vi kanske borde bli proffs i Knockout City. Ja, om du börjar passa. Jag har inte fått en enda pass av dig. Jag vet inte om man passar. Det är någon knapp för det. Nej, just det. Okej, testa passa då här. Vilken knapp gör man pass med ens? Där. Nu håller jag vår teammate. Kolla. Just det, ja. Håll upp mig. Kom. Ja, jag ägde en multiball. Så ja. Ja då. Ja, jag har han. Här, ta mig nu. Och håll in. Håll in, skjut. Vänta, ännu längre. Ja. Nu. Är du med? Ja. Träffar du? Kotte. Nej. Jo! Jo! Nice! Kan du göra det igen? Ja, kom då. Hur gör jag? Ja, han gör det. Har du gett upp eller? Men släng mig då. Men vad fan. Nej, de är på oss. De kommer alltid tillsammans. Kan du slänga mig? Ja, hur? Han håller mig. Vad fan håller han mig i? Ja, jag har han. Så en till. Nu vinner vi den här med. Jag, hur blir man en boll? Jag håller han nu. Nej, han dog inte. Hur blir man boll? Kan du bli boll, Kebbe? Ja. Jag är jättelångt borta. Kom igen. Jag är uppe här. Kebbe, kom. Vad fan är det man fejkkastar? Du blockar samtidigt. Kan du bli boll? Ja. Nu. Mycket bra. Nu vinner vi. Ja. Oh, ja. Wow. En till eller? Fan, klippa ner. Vi alla där? Ja, 3 av 3. Wow. Mot de där lökarna. Ja, nu. MVP, Kebbe.
Jajamän, man kan ha två knapparna. Sjukt att du hittar games om det är så lite som spelare. Ja, eller hur? Det är samma spelare om och om igen typ. Det var 141 innan nu. Bli boll, Kabe. Du måste hålla in let länge. Jag vet. Är du med? Nej, vänta. Jag måste vara skitnära dem. Nej, alla drog. Fan. Jag fattar inte hur det är man fejkkastar. Ja, yes. Ja, alltså samma som du fångar med. Samma som du fångar med. Så här, se på mig, Kabe. Så. Nej, men det finns en annan fejkkast bättre. När man, det slår ut, man slänger den. Så. F är det. Här. Jag ser. Hur gör du det? F. Vad fan, kontroll då? Ja. Måste du hålla in när du gör det? Nej. Så det är någon knapp som gör det? Jag dödar någon fast jag fattar inte hur. Ja, fejkkasten. Det skulle vi haft när vi körde 1-on-1. Vad fan gör jag då? Fejkkasten är svinbra. Jag fattar verkligen inte hur jag gör det på min kontroll. Jo, där hittade jag det. Nice. Ja, han död. Nice. Ja, han är sodad. Nice, vi äger sönder dem. Fan. En av dem är svett. Ja. En av dem är svett, ja. Kom igen. Fan. Där ja. Oh. Jag får double. Nej, double kill. Snyggt. Triple. Vi tog tre. Vi dödade tre. Här är svettigt han är. Alltså han där nere i sweat looks. Ja, vi fick varandra. Kom igen, så jävla stressspel. Han är folljäklarna då. Är du stressad nu? Nej, down. Nice. One hit panzer down. Nej. Där du vann. Där ja. Nice. Vi vann den här med. All right. Fyra raka, Kabe. Japp. Bra spelat. Det här är kul som fan. Synd att det inte har mer spelare alltså. Oh, YouTube, faktiskt. Tyckte du det var kul? Gilla för mer. Knockout City. Vi ägde alla alltså. Vi hörs allihopa. Bye bye. Vi ses. Hej då.